Vem gör du sillfis till nu då? Jag ska göra en till pappa. Va? En sån silly face. En sån silly face. Du säger något till pappa då? Pappa, pappa. Ja, men. Vad konstigt du hoppar, eller? Men du säger något till pappa då? Nu kommer ni. Det är tom. Ja, det är tom. Det är hunden Maja. Ja. Hunden Maja! Eller vill du inte säga något till pappa då? Jag sa något till pappa. Och vad sa du då? Jag sa hej pappa. Sa du det? Kan du göra så? Jag sa...